Hej och välkommen till Zed och Nico testar. Nu har vi några gäster här. Ni kanske kan presentera er. Nico. Ja, jag är Viktor Boberg. Hallå. Grille här. Martin Johansson. Och vi känner ni. Vad ska vi göra idag, Nico? Idag ska vi shotta lite såser. Som vi sa i vår senaste video så är det fortfarande Savia, Habanero, Ghost Pepper och slutligen Scorpion. Det var även som tillägg om vi vill tolka det Scorpions här till den Scorpions. Vi börjar väl? Ja, vi börjar väl helt enkelt med Savia. Ja, vi häller upp i så här härliga knappglas. Typ inte. Små babykoppar. Vet du vad den är? Den bara vrida. Ja, det tror jag. Jag ser först inte. Ja, men det får vara. Jag vrida upp det, jag ser inte. Ska vi ta det från svagast till starkast då? Ja. Ja, det är ju... Det ska vi inte skada ordning här. Det här är svagast då. Oj. Ja, det är vår person. Det här är lite kvar. Det är mycket med att ta en 2 ml per person. Kom igen! Ja, skål! Skål! Smakar jävligt. Den var inte speciellt god, den måste jag ha med. Smak som en tacosalsa. Ja. Den smakar för jävligt. Den var lite syrligare. Ja, den var inte god. Nej, den var helt okej. Ja, det var inte så farligt det där. Ja, det var inte starkt, tyckte jag. Måste du köra upp den? Jag kopplar. Måste du köra ur den? Mm. Ja, du har kopplat och glömt mer kopplar. Ja, jag ska ha mera, ännu mer någonstans. Något annat. Ska jag gå? Jo, går du. Ursäkta, det kommer någon här. Tack. Så, men inte så farligt. Nej, inte så farligt. Ja. Jag tar upp mat. Okej. Bra, tack för det. Bra. Nu känner jag att det börjar lättare gå ner. Ja, det är det. Ja, men det är så bra. Den var helt okej. Sådär, jättefina mugglar. Hör alla. Vad säger du? 1, 2, 3, 4. Ska jag sitta bättre framförhållning med er? Det börjar bli varmt. Eller vad säger ni? Ja, lite grann. Efter vi har tagit de här så kanske vi ska ta och följa ur dem. Ja, vi fixar det. Martin springer och följer dem. Sådär. Okej, då är det alltså vadå, Nico? Det här var lite mer tjockt. Nu är det alltså... Ska vi nog? Nej, men vänta bara lite mer tjockt där. De har gömt... Savina. Ja, Savina. Så heter det, Savina. Åh, den är lite starkare. Ja. Skål! Den är inte god. Det smakar inte gott. Ja, ah, nu kommer jag se. Nu kommer jag se. Ja, det är inte bra. Den här var inte bra. Det känns svagare, tycker jag. Den var inte stark, men den smakade. Den var inte stark, men den smakade på is. Vi skulle ha haft mer. Jag tänkte det. Jag tror du såg att det blev från... Martin! Ja. Det känns svagare. Ja, det känns svagare faktiskt. Alltså, det var som... Det såg fel ordning sen. Va? Det står fel ordning, du känner inte, den brände ju ingenting, det där. Nej, alltså den vann ju där. Ja, men det kan, och sen kanske det kan vara bra, för nästa då känner man verkligen skillnaden. Ja, ja det kan ju, eller så bör man här då. Ja, du och jag i alla fall. Varsågod. Thank you. Vad är det nu?
Nu är jag abonnerad. Nu är jag abonnerad. Okej, nu kommer det roliga. Ja, det roliga här borta. Den där. Ja, Ghostpepper. Bästa till sist. Ghostpepper kommer vara. Vi kommer inte kunna säga vad ni skriver så att ni vet om det. Vi svarar efteråt. Mm. Jajamän. De säger skål här. Skål. Den där är lite mer vattnig. Varsågod. Jag lärde lite detta. Det är kanske lite lättare att dricka då. Jo. Den förra var lite svårare. Den förra gick rätt och första. Ja. Den första var tjock som fan. Ja, den har jag fått med för att jag är säker på att få att. Skål! Ja, skål! Den var inte god. Nej. Den var inte god, den här brann lite mer. Känner du det? Nu kommer det att den starka av det. Nu kommer vi till den som jag gruvar med mest. Scorpion. Nej, vänta, Ghost. Ghost, ja. Det här var jag ju planerat. Den och Scorpion var de starka hittills. Martin, du har... Martin! Yes. Nu kom det. Nu! Jag blåser nu. Jag har inte sett. Jag har inte sett. Min dator själv ville ha den. Okej, jag känner nu att det... Jag börjar känna sig. Det här är alltså vad då? Ghost pepper. Ghost pepper. Åh, gud. Fisar. Det luktar. Ja, det luktar som luktar som shot. Åh, luktar det. Jag tror inte jag får känna döden. Eftersom jag har gjort det här i varje film. Ja. Det luktar så. Hur känns det, Martin? De här kommer att mörda mig. Jag kommer att dö efter det här. Jag kommer att tappa livslusten efter ett par minuter. Hej, hej, hej. Nu tänker jag... Du glömde en. Ja, jag känner att jag börjar bränna på läpparna också. Åh, gud, min nage. Det börjar kännas lite jobbigt här. Och det, innan vi dricker, hur... många Scoville var det den här hade nu igen? Ghost Pepper kommer jag inte ihåg, men jag vet att jag... Ghost Pepper var en miljon någonting. Jag vet att Scorpion kollade på bogen, då stod jag 1,8. Och visst hade vi en med Scorpion? Ja, vi har druckit Scorpion först. Ja. Tydligen. Jo, ja. Ja, okej. Cheers! Ses med hälsan! Fy fan, men det smakar skit. Det smakar skit. Visst är det okej om man svär lite grann? Ja, svär. Fy. Fy fan. What the fuck? Patrik, mina ögon. Fy fan, men det smakar skit. Det smakar skit. Visst är det okej om man svär lite grann? Ja, svär. Fy. Fy fan. What the fuck? Patrik, mina ögon. Det här var... Fy fan, jag kan inte säga det. Jag vill nästan inte få ut ett ord. Jag tar det här som Sedan gick och testa. Välkommen, hur känns det bara till Sedan gick och testa? Gilla och kommentera för den här kanalen nu. Jag vill inte bli en sån här. En Scorpion chilifrukt. Ja, just ja, det hade ju det. Ja, jag vill någonting. Får jag min monster där? Jag har ju den. Det här är inte okej. Ja, vi börjar dricka det där. Det är som nålar. Är det något som skriver? Ja.
Vi kan titta alltså. Oh fuck detta alltså. Ja, oh, vi har en som har tappat ut. Åh, oh, fan, vi bara har det. Det är någon som har dåligt. Den sista slog. Alltså. Är det mer jag som känner nåla för här? Ja. Mikael. Den här. Sa du svettig? Är jag varm? Du ser ut och svettas, ja. Alltså, jag svettas inte så mycket. Det här är fucking jävla skorpion. Hur ska vi äta dem? Vi kaffar en kille. Vi kaffar en kille. Kille! Lever du? Vi har en sak kvar. Vi tappar inte igen det. Då kör vi alltså Scorpion. Martin, är du med? Jag är på död. Okej, det är lugnt. Men hur är det med vi ska äta den här? Bara äta. Ett, två, ett. Men vi kan ju inte svälja den. Men shit, man. Den här var nästan lik. Nej, den här var... Oh my fucking god. Fan, jag börjar rinna från näsan. Jo. Hörru, det är vi som står kvar. Hur känns det? Ska vi ta en kör? Alltså, jag måste... Får jag slita mig här? Jag måste ta en kör. Det här är alltså... inte roliga kör. Det var två tappra män kvar. Vi väntar tills de andra kommer och sen avslutar vi. Har ni kvar då nu? Va? Har ni kvar någonting? Nej, nu är vi färdiga, men... Den här påsen som står där i monster där. Den här har jag gett bort. Det här är inget test. Det här är bara... Ni får vara ute. Jag måste ha yoghurt. Jag biter den. Ja. Det är torkat chili. Jag förstår inte vad som händer med de där andra. Jag måste komma fram till kameran så att de får se att det är starkt. Syns det? Du är svettig. Ja, jo! Ja, då är det tydligen bara sett på the winner! Kommer du in så får jag avsluta. Gör något för en barnkraft. Åh, ursäkta mig. Ta lite yoghurt här. Någon som vill ha? Ja, tack. Vad helvete är sänd? Lasse, jag klarar inte det. Ta oss en minut. Nu är gå fram till Martin. Vi ska avsluta. Till det. Kom hit nu, vi ska avsluta. Vart är mina glasögon? Var står du där? Vi bett till ingen plats här. Det var allt vi hade att trösta från Sedonico. Vad tyckte ni övriga? De ser döda ut typ, men... Tumma upp klippet! Tumma upp! Kommentera den! Ses nästa gång!